Idag avslutades restaureringen av Rudammen i Karlbergsskogen i Köping. Dammen har under de senaste åren blivit kraftigt igenväxt, varför man nu under ett par veckor grävt ur och återställt dammens naturliga djup. Ja, de senaste åren har vi fått in jättemycket synpunkter på att dammen håller på att växa igen. Det var vegetation, man såg inte spegelytan i vattnet och det höll helt enkelt på att slamma igen. Nu har vi grävt ur den till gammalt befintligt djup, så vi har tagit bort all vegetation och det slammet som har varit på botten. Men helt klara är man inte än. Det återstår bland annat en del putsning. Vi kommer ta in en större maskin för att kunna gräva ur mitten. Vi har inte nått riktigt från sidorna. Och så kommer vi lägga på lite jord och så gräs. Och även snygga till sidorna med lite ny stenmjöl. Och dammen här uppe i Karlbergsskogen är en ursprunglig naturlig källa från vilken närboende under sekler hämtat sitt vatten. Och när Köping fick sitt första lasarett 1868 var det också från just den här källan som sjukhuset tog sitt vatten för matlagning och hygien. Tvättvattnet ska dock ha hämtats från Köpingsån. Nuvarande lasarett från 1962 har däremot betydligt modernare vattenförsörjning. På 1930-talet grävdes källan ut till en damm. Och namnet Rudammen sägs ha sitt ursprung från slutet av 1930-talet och några gossar ska ha släppt i rudor i dammen. Dessa mycket seglivade och tåliga karpfiskar finns fortfarande kvar. Men de är väldigt små till storleken och därför inte särskilt spännande att meta efter som dess betydligt större artfränder. Förhoppningen nu i alla fall är att dammen kommer att hålla sig öppen en tid. Nu har vi gjort en ganska stor åtgärd, så jag hoppas i alla fall 10 år. Men vi får hålla ögonen på kanterna så att det inte växer igen. Jag tror den här sommaren när det var torrt och lite vatten att det börjar växa ännu snabbare. Och de här sista månaderna så gick det jättesnabbt för att växa igen. Och för att göra den här natursköna platsen än mer tillgänglig har även nya bänkar satts ut in till dammen. Vilka lär komma väl till pass när vårsolen sprider sitt magiska ljus i den grönskande bokskogen. Ja, vi håller på att testa en ny sorts bänk som ska vara underhållsfri som man ska kunna tvätta av med högtryckstvätt. Så då är det bara att se fram emot våren nu då? Ja, jag tror det kommer bli jättefint det här.